Ja, det där är delar av en svensk avbytarbänk på Sayed Sportcenter, Sayed Sportstadium, där Sverige om en liten stund ska möta Elfenbenskusten. Ett Elfenbenskusten som kommer med ett superlag i den första matchen på januari-turnén. Det är första gången som Sverige på många, många år under en januari-turné ställs inför sånt kanonlag. Det ska bli oerhört intressant förstås. Jag har tagit det lite bakom kulisserna i alla fall. Här är vi på den svenska bänken där jag inte får sitta särskilt länge till. Och jag tittar till domarna från Förenade Arabemiraten som är ute och värmer upp och svenska ledare som förbereder en uppvärmning. Det händer inte så mycket mer här och jag kan ju då berätta att det är ju inte så himla mycket folk på en arena och kommer att bli det heller som är enormt, enormt stor som tar cirka 80 000. Där borta står för övrigt Olof och Rasta på något litet ställe där vi ska sända in för matchen. I övrigt så kommer det inte vara några åskådare här mer än kanske något 50-60-tal svenskar, kanske någon från Elfenbenskusten som är här lite på semester. Matchen börjar 21.30 lokal tid dessutom. Så det finns ju en aspekt som handlar om tiden också. Sverige spelar alltså med ett 4-5-1. 4-3-3 sägs det, men jag tror det blir 4-5-1. Och intressant är ju att Sverige har ett lag som egentligen bara består av en enda naturlig kantspelare och det är Nabil Bahoui. Marcus Rodén har ju spelat en hel del på kanten i Elfsborg men är ju egentligen centralspelare från början. Det ska bli intressant att se hur Sverige fixar det. Det ska överhuvudtaget bli oerhört intressant att se hur Sverige fixar ett sånt här otroligt bra motstånd. 5 dagar är det kvar till Elfenbenskusten ska spela afrikanska mästerskapen. Och ja, i vissa fall kan det vara bra att möta ett lag där man vet att de snart ska spela oerhört viktiga matcher i ett sånt här genrep. Jag är inte helt hungrig på att de är super motiverade för Elfenbenskusten ställer nämligen upp. Men det lag som mycket möjligt är ett startlag. Bruna Touré är med, Chavignon är med, Bonny är med och så vidare och så vidare. Det blir någonting att bita i för de här svenska spelarna. De flesta faktiskt spelar i Allsvenskan. Och ja, på bänken har vi ju ganska mycket folk men jag kommer inte sitta kvar här när det väl är match och det ska vi nog vara väldigt glada för.